Hej välkommen det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom eh, ungefär alla avsnitt i boken Matematik M3b eh, Jag ska börja med kapitel 1 naturligtvis, ekvationer och funktioner. Eh, det är roligt att du ville läsa 3b. Eh, ja, vi kan börja med eh, och kapitel 1 för att bara förklara, kapitel 1 har någonting att göra med matte 2b så, eller matte 2a. Om du har läst matte 2b eller matte 2a så det här är ju som repetition. Kapitel 1 är som repetition så du känner, några, känner igen några av dem lite kanske svårare, mer komplicerat men det är nästan exakt lika. och Det första avsnittet i kapitel 1 är ju Förenkling av uttryck som du hittar i sidan 6 till 9. När e, du förenklar uttryck så det finns några regler och principer som du ska uh, tänka. Till exempel jag har ju A multiplicerat med A så det är ju A upphöjt till 2. Eller X är därmed X så det är ju X att 2 X. So, några av de principerna som du kommer att tänka. Men i den här, du går i tre bin så det är lite mer komplicerat, så pratar vi om polynom. Lite mer en mer än bara en term så flesta är ju två termer eller mer. Så ska vi titta de principerna som du kan använda. Om du ser så här, A multiplicerar med B plus C i 2 B så har du lärt dig att du ska multiplicera in A till båda så har vi AB plus AC. Den kallas vi för distributiva lagen. den äh, Så Det betyder att vi, du måste följa den. Annars blir det fängelse brukar jag säga. Och sen vi har två termer i parentes. Vi ska multiplicera det med två termer i annan parentes. Du har lärt dig också i två B så påminner jag bara att det här är AC multiplicerar A med C, med C och d. A, d. Och sen multiplicerar du B med B och, äh, C och D också. Så här är BD, BC och sen B, d. Och det kallas den för parentes multiplikation. o sen ang duhar parenteser, eksak sama o sen menderas n abdom er positibo n abdom er negatib do pro vi ang conjugat tregen hori ormando ang vi for sohar serut sohar sa multiplicer vi bora don first termerna termer na sa arbi a opital tuo o sen den sista termerna na minus b opital tuo Okay? O saan harbi meron? Vi har mer att tänka och den här kvadreringsregeln du kommer ihåg va? De här kvadreringsreglerna, vad säger man då? Vi ska ha kvadraten av det första och sen plus 2abi plus b upphöjt till 2 eller a upphöjt till 2 minus 2 ab Därmed b upphöjt till 2. De är likadana, så okay. so det, det finns många exempel i boken. Det är den som jag kommer att gå igenom här också. Jag kommer inte gå igenom annat. Bara de exempel. Ah, ja, jo, jag har tagit några exempel, äh, några uppgifter från boken också. En, äh, äh, inte några. Men de flesta är från exempel så slipper du läsa av hur man tänker där så titta här och följ med din bok i sidan 7 8 och 8 Och 8. så tittar du hur jag löser dem. Så nu ska vi titta den här. Den här multiplik... Distributiva lagen heter den, så jag multiplicerar båda till båda. 3P till båda, så 3P multiplicerar med P. Så tar jag med 3p multiplicerar med 4. Så har vi 3p upphöjt till 2. Och sen vi har 12p. Om du kan förenkla mer, det går. Men just nu, om det går så gör det, men om det inte går så gör inte det. Vi tittar på det nästa exempel här x upphöjt till 2. Multiplicerar vi in till båda x och 3 så har vi Jag ska inte visa den mer därför jag har visat redan så har vi x upphöjt till 3. Addera med 3x upphöjt till 2. Och den här negativ x kom ihåg att du måste tänka på även negativa tecken också. Så har vi negativ x upphöjt till 3. Addera med X. Om, som du ser nu är att det går att uh, förenkla mer därför den här blir noll. Så har vi 3x upphöjt till 2 adderat med x. Vi ska titta nästa då. Så ser du att det här är parentes multiplikation. Det betyder att vi multiplicerar 4 med båda x och negativt 2. Så vi har 4x upphöjt till 2 och sen vi har negativ 8x. Alltså 4x Multiplicerar negativ 2 är negativ 8x. Eller om du vill säga minus 8x, det är också okej. Okay. Och sen trean, vi måste multiplicera till båda. X och negativ 2, det är samma som vi har gjort med 4x. Så vi har addera med 3x och sen vi har subtraherat med 6. Om det går att förenkla, gör det. Så vi har 4x upp till 2. Och sen så Subtra 5x, alltså negativ 8 och positiv 3 är negativ 5x Minus 6. Okej. Okay. Och den här är ju kvadreringsregeln. Jag ska göra det utförligt så att du med senare så gör jag inte det kanske. Därför då går i 3 Vi har ju x upphöjt till 2. Vi har ju a upphöjt till 2. Och sen vi har addera med 2A, oh, vi har ju X multiplicerat med B, addera med B upphöjt till 2. Så har vi X upphöjt till 2, addera med 12X, addera med 36. Då så, vi kan titta på den här också. Det är ju också en kvadreringsregel. Men det är minus emellan. Så Vi har 3 upphöjt till 2. Subtrahera med 2. Det finns två hela tiden, multiplicera med a. Multiplicera med b. Det är, äh, det är ju 4x. Och sen addera med b upphöjt till 2, 4x. Hela den där så lägger jag den i parentes därför att de hör ihop. Så har vi det. 9, med 6 gånger 4 är ju 24x och sen har vi 4 upphöjt till 2 är ju 16 och sen x upphöjt till 2. Vi har det här nästa då. Det här är kombinationen av distributiva lagen och kvadreringsregeln. Så vi måste multiplicera in x till båda. Så har vi 4x och där med x upphöjt till 2. Om det är minus emellan, jag ska inte eh, tänka på minus än. Men jag ska räkna kvadreringsregel här. Genom att, men jag sätter dem i en parentes. Så vi har x upphöjt till 2 eh, där med därmed

Fyra. Så den här är noll och den här också är noll. Så vi har bara negativ 4 som är kvar. Så det är ju förenklat, verkligen förenklat. Eh, jag har mer exempel här men eh, jag vill avsluta här och sen tar jag till nästa video. Vi ses till nästa video.